Hej! Lite AI-tankar. När jag gick ut gymnasiet, eller på gymnasiet, så var jag väldigt intresserad av 3D-grafik. Det var det som jag ville bli bäst på och jag ville liksom utveckla mig inom. Så efter lumpen så gick jag ungefär 2 år på en yrkeshögskola där jag lärde mig liksom mycket om att modellera och det var det jag tyckte var kul. För det var mitt intresse. Sen efter det så blev jag programmeringslärare och sådär. Men jag tänker mycket så här nu för tiden att nu så med AI så kommer mycket av de sakerna som vi tycker är intressanta och roliga att kunna automatiseras. Och om man tycker det är kul och man har det som en dröm att man vill jobba med det så kanske det kommer bli svårt. Jag tänker att det är inte så många Zlatan Ibrahimovic som behövs för att spela fotboll. Men ändå är det ju många som vill spela fotboll. Men det är ju svårt att tjäna pengar om man inte är Zlatan eller en rätt bra fotbollsspelare. Vilket inte är så många. Och det finns ju många människor. Så då blir ju den här frågan, hur ska man kunna tjäna pengar på det man tycker är kul eller intressant? Jag tänkte bara visa just som ett exempel att jag höll på mycket med sådana här saker. Jag har byggt 3D-modeller och för mig så tog en sån här 3D-modell förr i tiden, det kunde ta en månad eller någon vecka att bygga. Mycket tid. Och nu för tiden så kan man ju gå till ChatGPT och sedan så kan man skriva någon sån här prompt som kan du skapa 3 nya unika Bloxfruits-idéer. Mina barn gillar Bloxfruits kallas det för. Och då får vi en häftig frukt här och jag har också bett den att skapa en prompt. Så jag tar den här nya frukten. Sen kan jag gå till någon AI-generator och generera den här frukten. Och den här frukten är en helt ny typ av frukt. Det är inte en bild som jag kopierar eller någonting, utan den här bilden är ju beskriven av egentligen inte min idé utan ChatGPTs idé på vad som skulle kunna vara häftiga frukter eftersom jag inte har sagt det. Nu tar det några sekunder så kommer jag få en massa olika bilder. Och sedan så kan jag gå till ett annat verktyg. Så här har vi en häftig frukt. Nu kan jag spara den här bilden som jag tyckte var häftig på min dator här till exempel. Och sedan så kan jag gå till ett sånt här verktyg som är en annan hemsida. Och på den här hemsidan kan jag bara välja den här frukten som jag tyckte var häftig. Och sen kan jag skapa en 3D-modell av den frukten. Och sedan kan få den här 3D-modellen också färger och så vidare, eller så kan jag ändra på det mesta. Och det tog mig bara några sekunder att göra. Och den här skulle jag nu kunna använda till exempel om jag är en game maker, alltså spelskapare. Då skulle jag kunna använda den i mitt spel. Jag skulle kunna lägga upp den att säljas. Det är ju bra, men det kommer vara väldigt många som kan lägga upp att sälja, så det kommer bli svårt att kunna få pengar på olika marknader. Och eftersom alla kan göra det själva, så varför skulle man behöva köpa det? Så vad händer då med 3D-yrket som jag är utbildad till? Det känns ju jobbigt. Men egentligen är det samma sak med programmering. Jag vill inte säga att alla kan programmera ännu. Och det är just det där, ännu. För att utvecklingen skjuter i sådan fart iväg, och det har bara börjat, att allting som man säger måste man avsluta med ännu, för snart så kommer det här och nästa sak att vara möjlig. Men vi människor är ju rätt långsamma till att anpassa oss till en ny verklighet. Och om man då som jag är en kille som är intresserad av 3D-grafik och så är kanske det är svårt att tjäna pengar som 3D-modellerare, vad ska jag göra då istället? Det blir väldigt sådana konstiga frågor, intressanta frågor. Och kan jag jobba med det här? Kan jag bli anställd med det här? Och så tänker man sånt här som att, ja, men jag är programmeringslärare, det kommer ju inte påverka mig, för jag är ju lärare. Men om det påverkar mina elever, så påverkar det ju mig. Om jag är nu 3D-lärare, och varför ska vi, alltså det är så här många tankar som kommer liksom i huvudet. Vad kommer hända snart när allt det som vi klassificerar som mänsklig fantasi och skaparglädje liksom kommer kunna automatiseras på grund av att ett företag har tagit
all data ifrån nätet och tränat sina modeller som nu kan göra allting baserat på vårat verk eller våra verk och de här idéerna. Och sen, samtidigt jag är ju lika skyldig, för jag sitter ju och använder de här verktygen bara mer och mer. Yes, det är såna frågor som jag bara funderar på rätt mycket, och jag kommer inte direkt fram till någonting så här. Att jag ser det lite som att om jag har en miniräknare så är det ju som att jag fuskar på matte lite grann ändå, för att utan en miniräknare hade jag inte kunnat göra avancerad matematik. Men liksom, vi har alltid använt oss av verktyg, och detta är också verktyg. Och för mig är skillnaden på den här verktygen att de automatiserar över ett väldigt, väldigt stort område samtidigt, och då med explosionsartad hastighet. Och jag får en sån känsla av att ja, men vi är inte förberedda på det här. Och att det kommer bli jobbigt. Och det är så många sådana här tankar. När man börjar tänka på det så blir det rätt jobbigt att tänka på det, i alla fall själv. Så det är ju därför jag har den här YouTube-kanalen där jag kan dela med mig av tankarna. Så vad tror ni? Vad tror ni kommer hända liksom i framtiden med olika typer av yrken? Liksom, jag vet inte riktigt vilka nya yrken som kommer att komma. Och även om det kommer komma nya yrken, så tror jag att AI och dess ökning av möjligheter kommer kunna ta de yrkena också utan större bekymmer eller problem. Och sådana saker tänker jag rätt mycket på. Ja, så nu har jag en 3D-modell här. Ja, den fick inget material här, men det skulle jag kunna med betala det för de som har skapat den att få. Men i vilket fall som helst, tiden, hastigheten, det är det som är det intressanta. Jag ville bara visa lite olika verktyg. Just det, det som jag tänker på är på den här hemsidan, Hugging Face, så finns det olika typer av AI-modeller. Och de är uppe i någon, en miljon olika AI-modeller just nu. Och de här AI-modellerna kan göra områden som jag inte ens kan komma på vad det är för någonting just nu. Det är alla områden som vi människor håller på och jobbar med eller tittar på liksom. Och det är också så här de här hemsidorna dyker upp. Detta är bara wrappers till, eller bara till de här, varför kan jag inte byta? Så det är bara wrappers runt omkring de här AI-modellerna. Och det är allt ifrån att känna igen bilder, skapa 3D-modeller, skapa kod, kunna chatta och skriva text, skapa låtar, skapa bilder, titta på proteiner, göra beräkningar på vind och vatten. Allt, här har vi någon bröstcancer, att kunna hitta det. Och det är ju fantastiskt liksom. Vad har vi mer? Ja, det finns egentligen vilket område som helst. Det finns inte något område som inte kommer bli påverkat av modellers ökade möjligheter. Eller AI som ökade möjligheter. Och när man använder dem, som jag gör hela tiden, så känns det som att man kommer bli en del av det problemen som kommer att uppstå. Jag tänker lite som, en atombomb är ju fantastisk, eller förlåt, ett kärnkraftverk är fantastiskt. En atombomb är inte fantastisk. Och det är just sådana frågor som hela tiden slår en. Och vad det kommer innebära. Vad tror ni det kommer innebära? Lite konstig video kanske, men tack så mycket. Hej då!